Ja, vi får vara nöjda med 1-1 idag tycker jag. Vi får ju tidigt rött och ett rött till sen. Så att med deras kvalitet så borde de nog ha rullat ut oss. Men vi står emot. Hur reagerar man när man får ett rött kort så pass tidigt i matchen? Hur tänkte ni och vad bestämde ni för och hur ni skulle agera? Ja, alltså det är klart att det är psykiskt jobbigt. Och sen tyckte väl inte alla att den var så solklar heller. Så att det är klart att det är psykiskt jobbigt. Men vi har varit med om det förut. Dels som det var förra året eller förra året mot Enhörna borta. Som vi står upp hela matchen trots att vi är en man mindre. Och sen lyckas ni göra 1-0 en man kort. Berätta om den situationen som du upplever den. Ja, det var ju en hörna som målvakten tycker jag gjorde en liten miss på. Boxade den rakt upp i luften och sen studsade den rakt in i mitten. Så var jag bara nickade dit den för Forsella. Strax innan hade jag faktiskt upp ett mål som jag missade. Så att, vi hade ju faktiskt bud på flera mål. Så att. Blev det jobbigt mot slutet? Fick ni kriga hårt eller hur kändes det? Ja, det är klart. Som sagt, vi fick ju till rött kort. Det blir ju härjigt och man får ju försvara. De är ju spelskickliga och många som kan skjuta. Liksom, så att man måste ju vara beredd både utanför boxen och inne i boxen. Och Sebic är ju en riktig kvalitetsspelare när han får läge. Så att det gäller att hålla koll på han där inne. Robin, hur känns det här? Det måste nästan kännas som en seger. Eller vad säger du efter 1-1 matchen mot IFK? Ja, det får man verkligen säga. Vi gick ju in med i den här matchen med inställningen att en poäng på bortaplan. För hemma är vi ruggigt starka till hösten sen. Så att, och med två man mindre så kan man inte säga något annat såklart. Hur reagerar man när man får en man utvisad så där tidigt? Jag kände idag att normalt sett, vi har varit starka. Vi har haft det där några år i rad nu. På de tuffa bortamatcherna mot Enhörna bland annat förra året så fick vi tidig utvisning. Och även det året innan borta mot Enhörna också. Vi är rätt ute varje gång. Så vi vet att vi fixar det och så har verkligen fallit den här gången också. Vi kände direkt liksom att det finns en viktig grej som Leif punkterade första gången vi fick den där utvisningen. Att vi är inte färre när vi försvarar bara för att vi får den. Det är offensiven som blir lidande men defensiven är precis samma. Vi behöver fortsätta göra samma sak. Och sen höjer sig alla ett snäpp också, det känner man ju verkligen. Och när man får vittring och gör till och med 1-0, hur reagerar man då? Vad, tror man på vinst eller garderar man hemåt? Hur resonerar man? Ja, det kändes som seger idag. Vi hade den feelingen under matchen. Sen har de ju Nygårds på topp där, den är jävligt vass och hoppar dit och sätter dit den. Men direkt efter, alltså, det är en skillnad i år i triangeln mot tidigare år. Att, vi är betydligt mer stabila när vi släpper in mål. Tidigare blir vi darrigt när vi har tappat ledningen. Men det finns ingenting kvar av det längre utan vi bara kör på. Det var en fantastisk insats av alla. Oxelösund nästa med ett antal killar avstängda vad jag förstår. Hur laddar man om för den? Nej, det är bara vi har mycket gubbar, duktiga gubbar som inte var med och spelade idag som kan vara med då. Så att det är bara dit och köra. Vi har varit starka, vi har ofta använt mycket folk under säsongerna och det får vi göra i år också. Och vilken fantastisk toppstrid vi har så här långt i fyran. Berätta, vad känner du om den? Ja, det är fantastiskt kul. Vi var inte med så mycket i förhandsnacket som alla andra, vilket vi var glada över. Vi vet vad vi kan. Vi har märkt på försäsongen. Vi har fått in ruggigt bra gubbar i truppen och vi har höjt farten på träningen och sådär kontra förra året. Så att, det känns jättebra. Stort tack och lycka till framöver. Ja, tack så mycket. 1-1 en sån här match. Känns det som en förlust nästan till eller hur upplever du? Ja, förlust. Vi får ju en poäng med oss men det är klart att det är lite tungt där när man får den utvisad så pass tidigt. Och äger väl matchen ganska mycket egentligen från den situationen egentligen. Jag har väl en halvtask i första halvlek där vi kanske ska straffa dem lite mer. Bättre i andra tycker jag. Få lite mer rull på och lite mer fart och utmana dem lite mer som vi ska. Men det är lite tungt såklart. Men det är bara ta med sig det som är positivt härifrån och in i nästa omgång så. Hur reagerar man när de får en utvisning så pass snabbt? Påverkar det ert spel på något sätt? Egentligen inte. Vi försöker ju spela våra spel från liksom minut ett. Men det är klart det öppnar ju upp sig lite mer och det ska man ju kunna utnyttja kanske. Men ja, det kan vara svårt det också för då ska man liksom föra matchen och då förväntas man göra något extra och straffa dem lite. Och, ja, vi lyckas väl inte till 100% där inte. Det tycker jag inte. Blir det svårt när de går ner och försvarar dessutom en 1-0-ledning som de lyckas få till där? Blir det svårt att nå igenom deras försvar? Alltså vi har upplevt det flertalet matcher egentligen där vi har ägt mycket boll men där motståndet har backat hem. Nu blir det extremt här när de tappar en spelare då, och sen ser de mera två lite senare. Då. Men
vi brukar liksom rulla på och till slut luktar det upp sig, men det är klart, de gör det jäkligt bra, det ska vi säga också. Det är all heder åt deras insats. Och Nygårds på topp, han heter uppe. Ja, men det är skönt att ha en forward som gör mål. Det är viktigt att ha det. Han gör sina baljer. Så det ska vara kanske. Och det man behöver för att göra bra resultat. Och vad hade ni match igen? Det är på söndag mot vilka då? Söndag har vi Enhörna hemma. Så är det ytterligare en tuff match då. Här i topp 6, över halvan i alla fall. Så det är många viktiga matcher nu. Idag hade vi en och sen har vi Enhörna och sen är det KSK på rad där. Så. Men vilken fantastisk inledning om man tittar på från Eskilstuna perspektiv på fyran. Hur upplever ni det? Ja, nej, men det är roligt. Det är roligt med flera Eskilstuna lag och få spela, vad blir det? 3-6 derbyn då, i alla fall. Och sen bra resultat på i alla fall 3 av dem Eskilstuna-lagen då. Så det är ju klart det är roligt. Mycket folk var det här också, nästan 500 personer. Hur känns det när man spelar? Nej, men det är roligt faktiskt. Det är så det är. När det är derby då ska det vara lite folk. Och när det är hyfsat väder då kommer ju folk hit också. Och sen blir det i alla fall lite match också. Det är kul att man kan bjuda publiken på lite spänning i alla fall. Så. Då får jag önska er lycka till framöver, så hörs vi och ses vi lite längre fram. Tack ska du ha. Tack.